Ja, 23. 23, just det, 3. Ja, men, vad är det för konstigt med det? Jag kan väl för fan inte hjälpa att han inte har större fötter. Nej, det är bara så. Vi ska inte hålla på och bråka hela tiden om det här. På torsdag måste vi ha de skorna. Jag förstår inte varför du envisas hela vägen. Det är inte så förbannat konstigt. 23 i skor och på torsdag. Tack! Medan ni svida här nu så lyssna på mig, för att det är vissa grejer vi behöver trycka på genom att Johan debuterar med oss idag också. På lång utspark där, Tommy från Ronny, va? Då går du upp och duellerar, och du Johan, Tom han vinner ofta utsparkarna, så att du sticker då bara bakom i luckorna som blir och chansar lite grann, för att där har vi direkt ett segervapen i Ronnys utspark. Du får styra linan lite bättre, Ronny. Du hetsar honom inte bara, va? Utan försök att dirigera honom och tala om för honom vad han ska göra för någonting. Att du styr upp honom. Antingen ge honom direkta order, slå väck eller spela mig här, va? Så att du inte bara ropar att akta ryggen, för då stressar honom. Då vet han inte vad han ska göra för någonting. Måste vi ta Kenta då, grabbar? Hur stor var han nu? Och så här stor. Och han spelar en fin. Vi kör den frisparken, Kenta, som vi gjorde mot Manchester City sist också. Den var jävligt bra där när ni fyllde på muren. Nu har vi haft två i ribban, den måste vi sitta snart. Ja, är ni klara? Ja. Då går vi. Mats Werner, nummer 9, Lars Tove Lilljorden.